Och så här ser det ut efter striderna. Det är det här som folk försöker leva i. Du är taggad? Ja, verkligen. Verkligen. Det har ju... För mig var det ändå hårresan att man kan tänka sig om. Vart är hjärtat i Miljöpartiets politik när vi inte bedriver... Den svenska hjärtläkaren fick Romar och nu har släppts från fängelset i Etiopien. Med kramen. Här släpps livstidsdömda Kajlina Fri. Gud, vad härligt! Och så att det verkar som att man dansar kärleken. Man kan inte stå sig. Dörna på! Har sett det där!